Och Då är frågan vilket är y-värdet då x-värdet är minus 2. Och Då tittar vi vad har vi för någonting. Jo x-värdet minus 2 det har vi ju där. Så om jag drar en linje på det här sättet så ser jag att den möter ju inte den här uppriktade linjen. Men det jag får tänka på då det är ju det att den här räta linjen uppförs sig på samma sätt när jag rör mig ditåt. Och jag ser det att när x-värdet minskar ett steg så minskar värdet på den här linjen ett steg. Så när jag befinner mig på minus 1 så är y-värdet minus 2. Så när jag rör mig då ett steg till vänster, alltså minskar x-värdet ett steg till. Så minskar också y-värdet ett steg. Så det jag kan tänka mig det är att jag förlänger den här. Vi ska se om vi får till det. Jag förlänger den här sådär. Och Då hamnar jag här vid skärning när y värdet är minus 3. Så svar här. y är lika med minus 3. Så att man får fortsätta den här räta linjen och anpassa och tänka. Den följer samma mönster.